Under en period och han boxade skarmant och även så mot Chop Chop Corley, men Philip Sutcliffe i den matchen, så både du och jag tycker att det var inte den bästa gick i den matchen. Absolut inte. Ladies and gentlemen, the three judges scoring this fight at ringside will be Freddy Roffin, Uwe Uwesen and Gudjon Wilhelm. Third man in the ring will be our referee, Åke Johansson. Introducing to first the fighter in the red corner, her green and gray, weighing at 65.9 kilograms. His record consists of 31 wins, 4 defeats and 2 draws, including 18 KO victories. He hails from Mexicali, Baja California, Mexico. Ladies and gentlemen, damas y caballeros, please welcome Armando Chato Robles. Lång karriär, 2 förluster för Robles, så kan man säga. And introducing his opponent in the blue corner, wearing blue, gold and red, weighing at 65.9 kilograms. He joins us tonight with a record of 17 victories and 1 bout even, including 7 wins coming by way of knockout. He's a former Olympian hailing from Stockholm, Sweden. Ladies and gentlemen, please welcome Anthony Kanyevegen-Jerry! Hemmaplan då för Anthony Jigit, vilket han gick miste om vid galan här på Hovet i slutet av april, då han då motståndaren blev sjuk och drogs ur och kunde inte vara med. Så att nu får han äntligen visa sig inför hemmapubliken. Och Anthony Jigit mötte då Chop Chop Corley, DeMarcus Corley i Nyköping. Och fick då gå den här matchen mot Philip Sutcliffe i Hamburg istället för matchen på Hovet förra gången. Sin ringhörna, CJ Hussein. St. Pancras gym i London, samma som Michaela Laurén har boxat i. Och här är alltså 2 stycken southpaw-boxare vi ser nu. Alltså jabbar med höger och har höger fot fram. Viktklassen då är lätt vältervikt. Vägde 2 vägde in ungefär 2 kilo mer än vad den 63,5 kilo som är lätt välter. Men det är ju inget bälte eller något på spel, så det är helt okej att väga in på den vikten. Jigit var inne på det före matchen att han är lite kortare, Robles, än vad han själv är. Så det blir kanske lite mer distansboxning från Jigits sida. Ja, på intervju så berättade han, sa ju då att han skulle kanske satsa ner sig lite mycket, lite mer och inte stå så mycket volym i slagen. Men det är ju Anthony. Man kan ju inte ta bort hans personlighet. Det är ju så han boxas. Så undrar om han skulle sakta ner lite mer på hans slag, hur han skulle kunna boxas på det viset. Jag vet inte. Vi får se. De har rört sig bra bägge 2 under den sista dryga minuten av den första ronden, men det har inte varit några större slagväxlingar ännu där. Han försöker hitta rätt med kroppsslag. Han håller distansen mot Robles. Han har en underbar snabbhet i sin vänster. Anthony Jigit. Å andra sidan känns det som Robles inte helt bekväm med den här distansboxningen heller. Han tappar lite balansen nästan när han sträcker sig ut efter Jigit. Ja, Jigit har ju större räckvidd, så han får komma in lite längre ifrån än vad Jigit behöver göra. Precis som vi hade tidigare i Perbunja-matcherna, supermellan med 2 boxare som var väldigt lika, så det är samma sak här. De är
Det har varit lite grann av en schackmatch i den första ronden. Det har varit väldigt lite slag egentligen som har träffat på någon sida. Bra vänsterkrok för Robles. Bra rond. Bra rond, jämn rond också. Vamos a trabajar más fuerte por dentro, ¿eh? Hay que trabajar el open. Bra vänsterträff där från Jigits sida. De träffarna som man hade där gick det kan mycket väl räcka för att genom bromsregeln 10-9. Ja, absolut. Robles hade några i slut, alldeles i slutsekunderna på första ronden. Andra ronden då, där gick det tar röda byxorna mot Armando Robles i grått med gröna revärer. 10 ronder är det tänkt att det ska gå. Det var ju faktiskt... gick ett gott tidigare, han har gått ett antal 10-ronders matcher, gått tiden ut. Gjorde han ju mot Timo Schwarzkopf när han vann på poäng. Ligget som är rankad på några av världslistorna på topp 15. Känns som Anthony har dragit upp tempot lite grann i den andra ronden. Ja, det här är Anthony som jag känner igen. Det slår mycket volym. Rör på sig väldigt bra sidleds. Står inte så mycket framför honom. Han måste passa sig för att komma in med en för lång vänster. Stående upp. För Robles sitter ganska långt ner. Ganska bra på kontra också. Så han får passa sig så att han inte sträcker sig efter honom. Bra inledning. Bra första minut av... Anthony Jigit i den andra ronden. Ja, den här matchen har ju alla ingredienser som blir en mycket bra match. Bra stycken höger träffare och en vänster träffare från Jigits sida också. Tänger upp Robles mot repen. Jag hör Robles hörna, du har lite mer kroppslag mot Jigit. Ja, du sitter ju i princip i deras ringhörna. Ja, de sitter på mig. Ja, det är ett härligt tempo i matchen. Det är två välutbildade boxare. Mycket bra. Svingar ju grovt med vänster nu och träffade inte Robles där istället. Kan Jigit och snyggt kontra in en höger jab istället. Bra attack igen från Jigits sida. Och han kommer in bra med sina snabba händer. Sen drar han ut sig efter att han är klar. Han står inte kvar där och väntar på att Robles ska slå ut. Han splutar sig direkt åt sidan. Robles med bra kroppslag. Ja, han lyssnar bra på hörnen i alla fall. Ingen sekund är kvar. Återigen bra attacker från Jigits sida. Kommer undan också när Robles svarar upp där. Får upp garden ordentligt. Ja, han går jättesnabbt in och jättesnabbt ut. Ja, bra rond från Jigits sida. En klarare, även om vi sätter med blågul ögon, en klarare 10-9 roll till Anthony i den andra ronden än i den första. Helt klart.
Ingen förlust också för Jigget i karriären. Det var den här oavgjorda matchen då mot Tony Pace, medan Robles då har förlorat 4-2 stycken oavgjorda. Någon contest kommer från 2 raka vinster senast i slutet av augusti mot Daniel Valenzuela i Mexiko. Gått större delen av sina matcher i Mexiko och inledde karriären dock i USA, vilket inte är ovanligt för mexikanska boxare heller. Tredje ronden. Anthony Jigget i de röda byxorna mot Armando Robles i grått och grönt. Fyr vänster. Han har snabba fötter. Han kommer väldigt snabbt in. Jigget. Och vänster igen från Jiggets sida. Så här långt. Det är en lång match som det går 10 ronder. Men så här långt, Lewis, efter en minut i en tredje och 2 ronder. Så det är en piggare än till Jigget vi ser idag mot vad vi gjorde i Hamburg. Absolut. Det är så natt och dag. Men som vi pratade om tidigare, han har en bättre motståndare framför sig. Så helt plötsligt så går han upp i klassen själv. Vänster på utsidan. Han viker undan snyggt ifrån slagen ifrån Robles. Det rör sig bra i ringen, Anthony Jigget. Försöker igen med vänstern på över högra armen, över jabben från höger sida. Från Anthony. Han är väl defensivt hur han rör sig väldigt bra. Han går in och kontrar och kommer undan slagen från Robles väldigt bra, som slår väldigt mycket luft just nu. Når inte fram i sin jabb heller. Nej, det gör han inte. Det är tack vare Anthonys fotarbete. Det är väldigt bra. Slutsekunder i tredje ronden. Att det är en av Jigget. Det är bara luftslag från Robles sida och Jigget fortsätter bra även i den tredje ronden mot Armando Robles. Ja, det som du sa, han går in och slår, sen får han Robles att missa. Och när han missar den där, när han slår, det är väldigt jobbigt. Det är utmattande. Mer utmattande att slå hårt och träffa än att slå hårt och missa. Ganska oavsiktligt. Den tog i nacken i så fall ifrån. Som Robles hävdade då att Jigget slag gjorde den. Fia Hussein. Vi har den förräntan i Jigget när vi är klar för fjärde ronden och Jigget i de röda byxorna mot Armando Robles ifrån Mexicali, Baja California i Mexiko. Det är en Robles svårt att gå fram med kontringen mot Jigget. Jigget till och med högen på utsidan bra. Höger är bra jabbat ifrån Jiggets sida mellan handskarna på Robles. Men han har suttit riktigt bra här i inledningen av fjärde ronden. Ja, han håller honom på distans med sin höger. Väldigt svårt för den lilla korta Robles att komma in. Han ligger där och väntar så han kan släppa sin vänster Jigget när Robles kommer in. Kom ner, fight
Och han gör ju distansen, han ger ju räckvidden, gör ju ganska stor skillnad med Jigit som kan jabba väldigt bra med sin höger och Robles som inte når fram riktigt överhuvudtaget. Han går in och ut väldigt snabbt här en till. Och ingen har någon ambition att gå in och böka där heller, utan det är rakt ut igen och fortsätta boxa. Så det är skönt att se när det får så boxningsvilliga boxare in i ringen. Ja, nej, Robles han vill komma in. Vänta, men tillåter inte det. Vänta på att han ska komma ordentligt med bakre handen inte med Jigit. Han har jobbat väldigt bra med högen och rör sig defensivt bra. Här kommer. Bra högerträff också. Anthony alltså i sin 19:e professionella match. Stor skillnad på erfarenhet, men Anthony han sköter så utmärkt här i den här linjen. Ja, väldigt rutinerad. Ja, han har snabba fötter i... Fantastiskt att se på. Jag träffar igen från Anthony Jigits sida och återigen en match. Han pratade med Otto Wallin förra gången att hans motståndare har gjort dubbelt så många matcher i fallet i den här matchen också med Robles och Jigit. Slutet på fjärde ronden. Bra boxat av Anthony Jigit. Vilken härlig boxning. Talande sekvens det där med jabben igen då ifrån Jigits sida och Robles som inte når fram med sin höger. Nej, det har ju med avstånd att göra. Han står precis utanför sin räckvidd äntligen. Och det gör att det är ännu längre för Robles att stå. Så den där jabben har jobbat väldigt bra med det här senaste ronden. Då med Anthony Jigit i lätt weltervikt. Mot Armando Robles i gröna byxor. Jigit har boxat riktigt bra i 3 av 4 ronder. Första ronden lite avvaktande, men 2-3-3 kanske den bästa ronden han har haft hittills. Robles har en bra haka. Han får ta mycket hårda slag här. Ja, återigen så högen. Den där jabben han har där Jigit är väldigt framgångsrik. Ja, det är svårt för Robles att komma in. Den enda gången han kommer in är när Anthony bjuder in honom. Att kunna kontra. Som där till exempel. Men så har det väldigt svårt att komma in. Men då blir det luft igen och så kan han då kontra in en eller kontra. Han får in en vänster istället då, Jigit. Stor skillnad på den här matchen än hans förra match. Ja, mot Sutcliffe. Ja, absolut. Natt och dag. Försöker Robles gå efter kroppen istället då. Utan att nå fram riktigt där heller. Jobbar på dem med sin höger jabb. Det var svårt att nå fram med den där och så svårt att ladda sin bakre hand och givetvis också för att det blir lite luft han slår med den också. Han verkligen trycker på med den där med sin jabb.
och sen snabba fötter. Sista minuten, femte ronden, så nu halvvägs in i matchen. Betryggande poäng, första gång för Anthony Yigit så här långt. Det kan givetvis ändras fort när skosnöret går upp för Yigit med 40 sekunder kvar av den femte ronden. Den ska ju tejpas. Den får inte förekomma. Såg vi under OS-et ofta att skosnörerna gick upp. Ja, det är helt otroligt. Ja. Man ska tejpa dem runt omkring så att vi inte kan komma upp. Höger igen ifrån håller avståndet Yigit. Oh. Hemskt med togsidan och Robles. Oh, in och bra kraft igen från Yigits sida. Ulla vänster börjar hitta hem ordentligt. Testar uppekatten Robles då. Den har varit väldigt lite av den varan i matchen. Mycket beroende på att det har varit distansen och inte funnits utrymmen för några uppekats egentligen överhuvudtaget i matchen. När vi då är... Han gör ett fantastiskt jobb här, Yigit. Inte för att ta någonting från Robles, men han tycker det här är han boxar ut allt totalt. Robles är fortfarande väldigt game. Han kommer på hela tiden och försöker pressa och försöker få ut sina slag. Men väldigt svårt med distansen. Och för att vara mixare så rör han sig inte så mycket på huvudet. Det var ofta så rullar de in mycket mer än vad den här killen gör. Nej, du sa någonting tidigare om att det är ju de lite lättare viktklasserna som reflexerna försvinner först. För att det man är beroende av dem. Och det är klart, 38 år gammal, då kan det vara också att bäst före datumet lite grann har gått ut på Robles också, även om han har ett fantastiskt rekord fortfarande. Ja. Och en bra boxare också, det ska vi inte ta ifrån honom alls. Men just nu så stundet så blir han stundtals utboxad av Anthony Yigit. Men sen så har han ju den här rutinen som Erik Skoglund var inne på i studion. Man får ju aldrig underskatta det heller. Absolut inte. Helt plötsligt så hittar han en öppning. Helt plötsligt så har han sprungit runt i fem ronder och sett någon, kanske någonting som man kan attackera mot Anthony Yigit. Men någonting som man inte kan göra någonting åt i den här matchen, det är just att han kommer till korta när det gäller distansboxningen här. Jan av Yigit. Vänster mot kroppen och träffar med högen. Man ser på Robles hans attacker bara blir lite längre i mellanrum. Ringhörnan efterlyser uppercuts från honom, men han har inte den distansen riktigt att komma in och köra några uppercuts. Och han blir träffat tungt här just nu. Det börjar bli lite matt i benen. Men det är bra tempo i matchen fortfarande för att vara inne i sjätte ronden. Oh, mycket fin. Han skakar på huvudet, Robles. Det betyder att den träffade. Ja, jo, det är det. Men du vet, när han kommer så långt ifrån med en vänster blir träffad, då han hittar hem. Och igen med högerjabben, Yigit gör det bra. Hittar rätt mellan handskarna på Robles och rör sig i ringen så elegant. Från sida till sida och gör ett svårträffat mål för Robles. Istället för så kan Yigit hela tiden få in den här slagen. Den här gången med en vänster kroppslag under höger armbåge på Robles. Högerträff den här gången när Robles blir lite oförsiktig med sin gard när han ska gå till attack och hade händerna väldigt lågt där. Så att Yigit läste det och kunde få in ett bra högerslag. Ja, Robles börjar bli lite stabbigare på fötterna också. Han går inte fram lika fort som han gjorde förut utan tar lite längre för tid för honom att komma in. Llévalo a la cuerda,
får ju jaga efter Iget hela tiden. Det är inte... Det är lite grann av en mardrömsmotståndare för Robles det här. Visst är det det, för vem som helst. Ja. Sjätte ronden till ända. Jigget. Det någonting i den här matchen? Nej, absolut. Han har, klart han har haft träffar, det vore jättekonstigt annars. Men inte något sånt där som överhuvudtaget har fått Jigget ur balans. Nej. Vi bara tittar på ansiktsuttrycken. Man blir mattas ut lite här nu. Han ser så lugn och avslappnad ut också. Det är så där man vill ha Anthony Jigget i ringhörnan. Ja. Som sagt, en stor skillnad mot förra matchen. Sjunde ronden då mellan Anthony Jigget och motståndare Armando Robles från Mexiko. Rutinerad herre, 38 år gammal. 13 år äldre än Jigget. Nu ringer honom vill att han ska gå framåt hela tiden. Men det är lite, han har lite... Han riskerar ju väldigt mycket med att göra det också. Vi kör det. Han är med högen under till där. Det träffar bra. Anthony Jigget. Kortslag från Robles sida under vänster armbåge på Jigget. Sparar ju upp. Robles har blivit lite mer stillastående i mitten på ringen här. Stor skillnad mot ett par ronder sedan hur han rörde sig. Bra högerträff från Robles sida. Men Jigget svarar upp. Just där kommer med svingen på utsidan med vänstern här så finns det en lucka för högern att komma in för Jigget. Ja, det var en frekvens så länge sedan han drog in en vänster och upp med höger uppercut. Så det inte riktigt träffar, men det är bara att försöka vidare. Man ser också nu när Robles slår, det är inte samma kraft bakom. Men Anthony har fortfarande samma vridmomentum, framförallt samma kraft bakom slagen. Det är sådana här lägen där Odin kan spela väldigt stor. Speciellt som sagt i den här klassen. Höger på utsidan som träffar Robles från Jiggets sida. Robles återigen. Väldigt svårt att nå fram och svinga väldigt mycket i luften. Jigget med högen. Ja, höger igen på utsidan. Och sving från Anthony Jigget. Och rör sig där. Bra vänster höger igen från Jiggets sida. Ja, han träffar med allting här nu. Och nu sitter han och väntar på kontra när han kommer in. Och Robles där kommer in då i närkampen, men garden är uppe för Jigget och boxas bra avslutning i den sjunde ronden också. De sista 30 sekunderna var ju riktigt fin boxning ifrån Anthony Jiggets sida. Okay. That's all we want to see. I want to see combinations from you now. Yeah, please. Put your work in now. Han ser lugn och sansad ut. Ser inte alls trött. Det är tunga, 9 minuter kvar om tiden går ut.
Mikaela Laurén mot Clara Svensson, huvudfighten på den här galan om dryga timmen. Dessemellan Derek Chisora. Jajanin. Seconds out. Round 8. We have shots in. Bam, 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 bam. You understand? Okay. Threes and fours, threes okay. And fours. Come on, let's go. Sigge Hussein, väldigt sympatisk huvudtränare för Anthony Yigit. Och också Mikaela Laurén. Bägge två har varit på träningsläger runt om. Det har varit en ganska lång period i södra Frankrike, i Marseille. Och sparrat och tränat. Lägga på ett kolan. Det är ju bak på poäng så här långt i matchen. Men tendensen är fortfarande att Yigit rör sig väldigt bra. Och Robles blir lite mer oprecis i sina slag. Eller svårt att nå fram också. Även att ha tagit steget lite närmare nu mot vad det var tidigare. Ja, det är svårt att slå mot en rörande föremål. Vilket Anthony är väldigt kvick på sina fötter. Speciellt sidled, så det är svårt. Det måste han vända sig efter. Vänster höger tidigare, som sagt, var halvvägs in då i den åttonde ronden. Yigit rör sig fortfarande fint i ringen. Det blir svårt att få poänggivande slag överhuvudtaget. Men Yigit då med vänster höger. Återigen med höger där när Robles går till attack med sin vänsterhand. Han har hittat den här timen och kontrar när han kommer in, Robles. Svårt att läsa Robles däremot i ansiktsuttryck, för det har sett likadant ut från rond 1 till rond 8. Det är en riktig krigare. Det lyser kroppslag i Robles ringhörna. Träffar under på höger sidan och sen till Yigit. Vänster träff av Robles. Yigit svarar upp. Det kommer kontringen från Robles. Hamnar i armarna på Anthony Yigit. Lite varit lite bök under de här första eller de åtta ronderna som har boxats. Hållit distansen hela tiden. Du som var inne på det, Louis, tidigare. Så det är ju ingenting som gagnar Yigit att gå in och hålla och böka där inne i mitten. Det var just en match mot Sutcliffe. Det blev ju lite bökigare också. Han har en perfekt distans till Robles. Och det är där han ska ligga. Det finns ingen annan som du sa komma in för nära. Det är kortare för Robles. Clara Svensson sitter och lindar händerna. En procedur som tar en halvtimme ungefär nästan, eller? Ja. Om man, ja, en halvtimme, det är inte mer än så behöver. Du kan göra det snabbare än så? Ja, jag kan göra det snabbare, men jag föredrar att ta lite längre tid. Men det där är ju också en sån liten terapeutisk grej med att linda händerna där. Jag älskar att linda händerna, ja. Det bästa jag vet. Så älskar jag cuts också. Mm. Som cut nu, jag älskar det. Får se om det blir något här du får rusa upp i ringen. Fick ju ett stängt när vi hade Ryan Liebenberg i ringen här. Vi är i den nionde ronden, näst sista ronden mellan Anthony Yigit i de röda byxorna med blå revärer, blå midja mot Armando Robles från Mexiko. Anthony Yigit har boxats charmant boxning i åtta ronder och fått sin motståndare precis i den fällan som han vill ha. Här kommer ju också vänsterhanden på utsidan för Anthony Yigit. Det där ändrar en liten tragedi. Nu står han i mitten. Nu tar han över mitten där. Försöker
bombar ut den här. Bra vänster igen då. Då kommer han svinga. Han kommer han med tungt slag med den bakre handen för Anthony Jigget. Han har testat den 5-6 gånger här i inledningen av den nionde ronden. Första ronden vi ser Robles backa. Och läser han det där och ser vad som händer när vänsterslaget kommer, så kan det mycket väl öppna upp sig för något bättre slag med högern också. Det är det här jag gillar med Anthony. Han är vild men på ett organiserat sätt. Han tar inga större, jättestora risker, utan han självklart tar risker. Utan risker kommer inte in någonting. Men han har otrolig balans. Han går in med väldigt yviga slag med otrolig balans. Men han har ju boxats så här långt, 1,20 kvar av nionde ronden, boxats alltså nästan till perfektion när det gäller taktiskt i den här matchen. Absolut. Bra höger träff också. Kontroll är underbart. Men Robles har en bra haka, det måste man säga. Han är tungt träffad många gånger här nu. Ja, killarna som varit uppe i ringen idag, det är inte för inte de har en del mil under huven. Nej. Man lär sig rätt mycket på att vara uppe i ringen i en 30-40 proffsmatcher också. Absolut, absolut. Robles på sina fyra förluster har faktiskt blivit knockad en gång, och det är den senaste förlusten han har mot José Zepeda i april förra året. Det var ett kroppsslag som han åkte ner på. Så det var inte mot huvudet. Nej. Granithaka. Det har vi sett exempel på många gånger med latinamerikanska boxare också. Att det, de kan vara utboxade, och de kan vara utboxade i 10 ronder, 12 ronder. Men får de i backen, det är en helt annan sak. Ja. Ja, där testade faktiskt Stanton Jigget i inledningen av den nionde ronden att få till ett avgörande lite grann. Jag vet inte hur mycket han kommer att testa den tionde också, eller om han tar lite försiktigare här med tanke på att han har ju poängsegern i en ask. Ja, men jag tror inte Anthony är som kille som spelar säkert. Jag tror han kommer ge framförallt, inte sig själv lika mycket, men framförallt publiken ge en bra sista roll. Det är ju, man ska inte underskatta det där tränarbytet som du har varit inne på. Det är liksom inte, det blir inte en quick fix. Nej. Det tar tid. De måste fortfarande mycket att lära från varandra. Ja, där kom vänstern igen från Jiggets sida. Ja, du ser, det här är inte det. Han vill ge valuta för pengarna. Han är en krigare. Han vill stå där, utväxla och försöka få ut den här killen. Mot höger ifrån Jigget också. Bakan av Robles. Men Robles ska ha all cred för vad han har gjort i den här matchen också. Ja. Han möter en bättre boxare helt enkelt. Ytterligare slag, och det är just den där distansen ska nog inte Jigget stå för länge på mot Robles. Så det har han ju undvikit så här långt under 8 ronder och en minut. På andra sidan tror jag att han har mattat ut han tillräckligt, så han känner att hans slag är inte lika hårda. Så kan det mycket väl vara. Han stoppar vänster igen på träffar bra. Jag kan tänka mig att Robles älskar just den här när det är 40 centimeter emellan och bara står och nöta slag. Men det är lite för sent i matchen för det. Det kommer högersvingen som missar från Jiggets sida. Halvvägs in då, tionde ronden. Vamos,
Anthony har visat en väldigt hög klass på boxning här nu idag. Underbart att se att han kom tillbaka här nu från förra matchen. Verkligen. Avslappnad, lugn, rör på sig. Har bjudit på allt ut. Ja, men det är klart man förväntar sig kanske ett knockoutslag då, men det är inte alltid det kan komma på beställning heller riktigt. Nej, men jag är väldigt nöjd med det. Jag behöver inte knockout den här. Han har bevisat vad han kan, och det här är han boxas i världsklass här. Det är väldigt vackert boxning. Tvärtom, vi får se 10 ronder bra boxning. Absolut. Trettio kvar. Det har varit en clean fight också. Inte varit i närheten av några skallningar eller några bök och stök. Man håller distansen, och det är mycket tack vare Anthony Jigget att det har sett ut på det sättet. Ja. Han har gjort att Robert inte kommer in, och nu svingar han bägge två i slutsekunderna. Vi ser det här Anthony. Han vill ge oss valuta. Han vill ge oss mycket valuta också. För pengarna. Mycket bra med. Ja, verkligen. Härligt. Hatten av för Anthony Jigget. Nu äntligen får boxas på hemmaplan. Boxen är inte så långt ifrån hovet nere i Trångsundstrakten. Kvar efter det här, Derek Chisora. Ska upp i ringen för första gången i Sverige. Tungviktaren som har sett och varit med om det mesta när det gäller motstånd. Tyson Fury och Klitschko och Kubrat Pulev senast då, som han, ja inte senast, men han fick ett split decision mot Drazan Janjanin från Bosnien-Herzegovina. Det är en match som är sett att gå 8 ronder också. Seger nummer 18 i karriären, alltså för Anthony Jigget i sin 19:e match, och en oavgjord sen tidigare. Men Robles också vid 38 års ålder. Jag tycker jag har alltid en eloge till de här som kommer och är proffs. Riktiga proffs faktiskt. Ja. Ladies and gentlemen, after 10 rounds of boxing action, we go to the scorecards. We have a unanimous decision, and here are the score totals. Freddie Roffen had it 98-93. Uwe Uwesen, 98-92. Gudjon Wilhelm, 100-91. Ja, två domare hade två ronder till Robles, och en domare hade alla 10 till Jigget. Så han är ju självklart vinnare. Let's also hear it for this tenacious warrior, Armando Robles. Can you dig it? Då blev det hemmaplan till slut i alla fall. Äntligen. Vi tyckte vi fick se en helt annan Anthony Jigget idag. Den gamla goda Anthony Jigget mot vad vi fick se mot Sutcliffe, och det såg lite mer ansträngt ut. Ja, du vet, det handlar om att boxa smart också. Man vill ju ha en lång karriär. Ni har ju sett mina matcher förut, och har det varit lite mer roligt kanske. Men jag försöker lära mig nytt hela tiden. Och nu handlar det mycket om att liksom boxa sparsamt, boxa smart. Jag vill ju tävla mot de som är på toppen. Och då kan man inte alltid bara rusa in. Jag vet att jag kan det, så nu försöker man lära sig lite annat. Sen så hände det att jag fastnade lite i att bara jobba utanför och kunde inte riktigt avsluta.
Men du vet, det handlar om att lära sig, och det är det jag tycker jag gjorde, och det är bara att fortsätta göra det. Men din taktik, den var ju till perfektion idag. Du sa att du skulle hålla distansen när han var lite kortare. Hans jabb, det var bara luft. Ja, lite så kände jag. Jag vet inte hur mitt ansikte ser ut, men det känns mycket bättre. Ser bra ut. Ja, men då känns det bättre än de senaste matcherna, så då jobbar man framåt i alla fall. Vad händer härnäst? Förhoppningsvis så boxas jag i min andra hemmaplan i Nyköping nästa. Så det, vi får se. Det är därför man boxades lite lugnare nu. Får vi se hur det blir på, i Nyköping. Det är alltså den 28 oktober på Erik Skoglunds gala, kan vi väl säga. Det var andra 10-rondsmatchen. Du gick det mot Timur Schwarzkopf också. Gick det enligt planerna idag, tycker du? Lite grann. Alltså det började så som vi ville. Sen ville CJ att jag skulle avsluta honom. Vilket jag känner att jag skulle kunna göra det, men du vet, jag har varit borta ett tag. Det här är min andra match i år bara, och du vet, allt handlar om att lära sig. Du vet, han är ganska bökig, man vill inte åka på en smäll i onödan. Hemmaplan, lite nervöst. Man vill ju pleasa publiken, så det är mycket som spelar roll, men jag tycker jag gjorde en bra match ändå. Tränaren CJ Hussein, hur mycket spelar det roll att det kanske tar tid att vänja sig vid honom? Vi tänker på när vi jämför med matchen mot Filip Zapklis som var den första med CJ. Känner ni att du och han har hittat varandra på något sätt? Ja, jag förstår mycket, mycket mer av vad han vill av min boxning. Det handlar ju om att inte ändra på min boxning, men att utveckla den. Jobba på mina svagheter. Och som ni ser så boxas jag mycket mer taktiskt och utåt. Inte bara gå på och ge stryk liksom. Så, nej, men jag tycker att det är bra. Jag tycker att man ska jobba framåt, och det tycker jag att jag gör. Så förhoppningsvis får man snart se mig i Las Vegas. Härligt. Stort grattis, Anthony. Tack så mycket. Ja, kul med seger för Anthony Yigit som äntligen fick boxas på sin riktiga hemmaplan här i Stockholm. Då. Man har ju varit i Nyköping ett par gånger, som man var inne på där i ringen också. Din hemmaplan, Erik Skoglund. Absolut, och han är varmt välkommen tillbaka. Vilken show han bjuder på. Ja. Han boxas fantastiskt, och jag tycker inte alls att han kunde, som man var inne på, ge mer till publiken genom ett avslut. Utan jag tycker att han, det här var mer än tillräckligt. Han boxas fantastiskt vackert ikväll. Mm. 28 oktober, då har ju du nästa fight också hemma i Nyköping. Du har ju gångavstånd dit. Jajamän, 200 meter. Ja. Det ska bli fantastiskt skönt att få komma tillbaka och boxa på hemmaplan igen. Jag har varit borta från ringen ett tag nu sen jag boxades på Hovet senast. Så att, men det känns bra, jag känner mig mer än redo. Jag har fått slicka såren sedan dess och hunnit ladda om ordentligt. Så att det ska bli otroligt spännande. Lite mer om Anthony här då. Hur imponerad är du över hans boxning ikväll? Jag är imponerad. Jag visste att han hade det i sig. Jag har tränat med Anthony mycket och känner honom väl. Så att jag vet ju vilken kapacitet han besitter. Och det känns skönt att se att han får ut det för en gångs skull. För att annars det har varit lite upp och ner. Jag har sett honom briljera bitvis och göra mer tveksamma insatser bitvis. Så att det känns verkligen kul att få se att han hittar hem. Vi ska höra med...